Marcus. Jag runkar inte. Får se nu. Oj. För de stora. Ja, de slår som en liten dusk eller någonting. En leksak. Och Får de se. slåss. Se vem som vågar tuffa sig. Ja, Rosa är lite tuff. Det vill vara med. Oj. Akta lite, Marcus. Marcus, akta dig lite. Ja. Börjar du pipa du? Är inte det som meningen? Nej. Ja, de lagar pipa dit. Ja, de springer ner. Oj. Vadå? Alltså den gröna hoppar ut ur sängen. Vänta nu, se då. Uppe där. Ja. Oj. Den gröna är lite tuff. Ja, en liten men tuff.